Då så. ALR67 Atari Nintendo Game System är online. Och ja. Waypoint 1 är vald. Weapon Designate. Dennis, det här är shooter. Jag drar härifrån. Vänligen underlätta processen. Tack Dennis, vi syns igen. Vad har jag missat nu då? Varför vill inte Mavericken skjuta? Därför att den har ett eget litet sinne för vad den vill göra och inte. Så. Jag tittar upp och ser en robot passera förbi precis. Välkommen till min värld. Dodge 1, defending Sam at bullseye 0 feet 6 alltså, for 35. Jag menar, det var en frame. Jag kommer lägga ut den på... Ja, jag är tydligen destroyed, men jag mår jättebra, kan jag säga. Jag får lägga ut den på... Ta en skärmdump sen. Japp, yep, gör så. Bara... Robotnos liksom. Bara flimra förbi. Jag trodde jag var locked, men det var därför jag inte kunde skjuta. Så, jag tar lite höjd. Nu kan de i alla fall inte skjuta radar-ledda robotar längre i alla fall. Nej. Om jag vill få bort HUD-en från vänstra skärmen, hur gör jag då? Därför att jag vill få tillbaka vapen. Displayen, så att jag kan välja det räcker med att du osäkrar maskinen och trycker på AG så får du fram det. Har du gjort det och fick inte fram det? Då har du siffrorna under den här mittenknappen längst under. Attack massa... och sen så stores. Så, nu. Klart, tack. Jag tänker gå in från rätt hög höjd nu. Ah, ja, jag tar den då. Nej. Jag ligger rifle. Väldigt högt nu, i alla fall. Jag antar att jag inte behöver göra någonting mer för CCIP för Rock Eyes. Har du CCIP-symbologi av hudden? Jag har den här linjen som antagligen har en CCIP, men jag kan inte dyka tillräckligt. Jag vill inte dyka tillräckligt mycket just nu för att kolla om den har dykt upp. Annars så har du det på den översta på vänstersidan. Vad står det där vid den knappen? På vänsterskärmen. Ready. Mode, emphos. Tryck på mode. Då är det CCIP. Sådär. Då ser du att det står CCIP i skärmen. Eller på här. Ja, mode CCIP, quantity 1, multiple 1. Så, bra, det ska funka så. Om du tittar på head-up-displayen ska det stå CCIP också. Och så ska det inte stå DUD.
Det står inte DAD någonstans, men det står heller inte CCIP någonstans. Okay, alltså, du får komma jag ihåg... Jag bara när man har kanonen valt då. Mycket möjligt. Du får komma ihåg att det här är verkligen information overload för mig, alltså. Jag är inte van att få så här mycket information. Mirage ger inte så här mycket information. Nej, de är duktiga på sånt, amerikanerna. Alltså, jag kan i viss mån förstå att all information ska finnas tillgänglig, men samtidigt är det liksom så att det är så jäkla lätt att inte se skogen för alla träd. Men jag måste erkänna att de grundläggande sakerna här var i alla fall hyfsat enkla. Jag var lite orolig för att bara det faktum att fixa en bomb skulle vara lite mer. Tänkte ge iranska formeringen under oss juldonation på 2-4 bomber. Spara resten till övriga waypoints. Jag antar förresten att det är 9x vi har på vingspetsarna. Ja, det stämmer. Där, nu är de blinda. Jag inser förresten att jag har sysslat med DCS i nästan exakt 6 månader nu. Jag föreslår att du tar waypoint, väljer waypoint 2 och sätter den som din target point. Negativt, jag vill kolla så att jag har bombfällningen ordentligt först. Så att jag vill fälla åtminstone en bomb på de här jepparna. Jag bara tänker, finns det så mycket att fälla på där? För jag har precis skjutit sönder större delen av den luftvärnsställningen. Tanken är att vi ska fälla en bomb. Mindre nogräknat vad. Waypoint 2 är nämligen en lastbil på samma ö med kanon på. Det var nog den som sköt ner dig förra gången. Nej, det var en robot som sköt ner mig förra vändan. Jaha, det ser man. Men okej, okay, jag prövar waypoint 2 så går jag väl runt. Waypoint 2, weapon designate, sådär. Kan han få en rocka istället. Jag tror till och med jag ser honom. Var det att... Yes, jag ser honom. CCIP verkar dock inte vilja samarbeta sådär altitude. Jättemycket. Altitude. Rocka är iväg. Jag såg att det hände någonting, eller vad? Oklart om jag träffade honom dock. Inga secondaries. Jag får gå in igen. Jag prövar mode automatic den här gången faktiskt. Tanken är ju lite att experimentera mellan de olika sätten att anfalla på sig. Ja, vet du hur automatic funkar då? Nej. Det är därför jag väljer automatic, därför att jag hoppas på att automatic gör det åt mig liksom. Nej, du ska flygas för att ha det där strecket. Så att du flyger in rakt mot målet med det där strecket rakt ner. Och sen så har du en...
timer som tickar ner, och när det är typ sådär 5 sekunder kvar så trycker du på pickle-knappen och sen så släpper flygplanet bomben automatiskt när du är på rätt av. Yes. Altitude. Altitude. Yes. Yes, det gick inte iväg någon bomb där inte. Men jag fattade, jag tror jag fattade principen i alla fall. Så jag står tillbaka på mode CCIP. Det är bara det att jag verkar inte dyka tillräckligt mycket för att CCIP-målet ska dyka upp. Man får ha en 30 graders dykning och... Rätt säkert att jag hade... Men du kanske har retarded förresten. Vad sa du? Har du om det är retardation på bomberna så... Kommer du aldrig se CCIP-en, för den är ju nästan bakom dig. Okej, vad bör jag ändra på? Tror man kan stänga av det? Fan, han hade tur. Han fick en burst rakt på sig i den här launchern. Men alla kulorna gick runt den. Jag ser inte. Och ingen bomb gick iväg därför att radarhöjdgrejen förhindrade det. Yes. Jag ska dubbelkolla här nu så att... Vi gör det här på det lite... Yes, jag är nog lite... jag tror inte att jag har fått upp CCIP. Jag tror fortfarande att den där linjen är någonting jag trott har varit CCIP. Ja, men linjen kan ju betyda vad som helst. Alltså, den är ju där även på auto. Jag gav killen lite av sin egen medicin i alla fall. Men nej, då får jag inte upp CCIP i hadden. Jag har inte bombvarianten själv, så jag kommer inte exakt ihåg. Men du ska ju kunna välja där på inställningarna. Jag har valt CCIP. Det står till och med CCIP i min mode. Men det representeras inte på hadden. Det ska det göra. Men det gör det inte. Nu står det i för sig DAD på skärmen, intressant. Det är nog för att du ska välja en... Nu vet jag. Nu tror jag. Eller nej? Jag trodde att det var någonting att man program skulle dyka upp och att man skulle trycka en confirm-knapp, men det var det tydligen inte. För nu står det DAD och auto, så vi prövar igen. Ja, mode CCIP, och det ändras inte, den står fortfarande DAD auto. Fuse... Men dör din jäkel! Så. Nu blir jag inte av med DAD heller. Nej, men det är för att du måste välja en fuse. Men när jag gör det så händer ingenting. Nose.
eller något sånt där bara. E-fuse, instantaneous. Och DUD är fortfarande kvar på min HUD. Ja, men den kanske inte har en e-fuse, den kanske bara har en e-fuse. Tycker jag VT, då försvann, då blev auto överstruket. Mode CCIP. Nej, det fungerar inte här. VT, är det nu igen? Alltså jag kan tydligen välja typ vad som helst här och det ändras inte på handen. Och tillbaka så välj vanliga slicks då. Nej, för nu är jag irriterad. Nu vill jag att den ska funka. Har de stoppat i en miljon miljard dator i den här förbannade maskinen, då ska den faktiskt funka. Ja, jag ska fucka upp den här saminstallationen här ordentligt och sen så ska vi se om jag inte kan byta maskin. För alltså någonting får mig liksom att undra om det inte är helt enkelt så att, för det står liksom så här är det. Jag kan tydligen välja mellan olika program. Men programmen är så här om du har programmerat in. Men borde inte jag behöva trycka på någon knapp för att vidarebefordra det till handen i så fall, tycker man? Nej, alltså de programmen, de ligger ju där. Så väljer du det program du vill ha. Program som är aktuellt. Så det är bara, har du ställt, vill du bara släppa en bomb en gång så behöver du inte göra så mycket, för det är väl det som är standard misstänkt. Så program behöver du inte bry dig så mycket om. Vad du måste göra är att ställa in en fuse. Och så måste du ställa in vilken typ av fällning du ska ha. Det har jag gjort. Och då quantity one, multiple one, M-fuse off, E-fuse instantaneous, drag FF, mode CCIP enligt vänster storage-skärm. Ja, men ska du ha det också. Vad sa du? Då ska du ju ha det också. Har du tryckt arm då? Alltså jag har ju redan fällt den bomben. Men vi gör så här. Nej, det fungerar inte. Jag prövade att nollställa allt. Men det fungerar inte heller, nej. Uzi 1, Tally Bandit at Bulls 000 for 27 at 7000. Här är jättefrustrerande. Ja, jag ser om jag inte kan göra det här på läge automatiskt i alla fall då. Altitude. Där gick två bomber iväg. Träff! Splash! Nice! Så, work here is done. Och det där var med det automatiska läget i alla fall, så alltid något. Ja. Så, vad är secondary target då? Jag har fortfarande fem bomber ombord. Det är nästa ö. Siri. Ja, waypoint 3 är en jeep, waypoint 4 är en Tunguska. Vad var waypoint 3? En lastbil med automatkanon på, en sån som du förstörde precis. Okej, men då tar jag nästa sådana då. Du får överlåta. Men som sagt, det finns en Tunguska där, så att... Ja, den överlåter jag åt dig. Du har tid i hornet, det har inte jag. Ja, jag ska se om jag kan... Jag är inte riktigt vän med Mavericksarna, men jag börjar komma under för mig lite hur det funkar i alla fall. Välkommen till hur jag är med CK37.
Shooter har visuellt på diamant. Parador och Kir. Ska vi se. Nu så här står den i alla fall inte DAD, utan då står den 99 release, vilket jag antar är den där tidräkningen du snackade om. Yes. Och den ska gå ner till 5. Och sen så trycker jag. Ja, då håller du inne liksom. Okej. 5, kan jag börja när det står 10 också, men... Jag måste ändå hålla in knappen, så att säga. Precis. Och jag antar att de två grejerna i mitten där, de som ser ut som två vågskålar på en tvättmaskin, att jag ska försöka lägga diamanten emellan dem så att linjen går spikrakt genom diamanten. Ja, precis. Vad bra, då var det inte jag som bara övertänkte allt till absurdum, utan då var det verkligen liksom, okej. Okay. Hejsan Iran! I år har Donald Trump bestämt sig för att inte vara med i Ensam Hemma 3, utan istället har beslutat att vi ska ge er julklappar. Jag vill låsa på den jävla... Jag ser den ju i displayen. Men den bara glider förbi. Skjut den innan den skjuter mig. Är du bussig? Ja, den skjuter mig. Bra, så länge den skjuter på dig så är jag nöjd. 24, 23... 20. Det verkar som att vi får försöka köra den. Två Rock Eyes är fler än 15 Mavericks. Eller tvärtom. Altitude. 10 on target. Träffad. Jag fick aldrig iväg mina bomber. Tunguskan sköt ner mig. All right.